Ja, Jimmy, jobbig förlust där. Ja, verkligen. Det känns som att vi på det stora hela genomför matchen på tyfsat sätt ändå, tycker jag. Det blir lite marginalerna som går emot idag, känns som. Och en sån här match så vill man bara prata om stämningen, hur det här lite fantastiskt allt var, men det är svårt nu. Ja, jag tycker vi gör det istället. Det känns mycket bättre. Ja, känslan att uppleva det här då, igen? Ja, vi har gjort det nu flera år i rad där. Det är fantastiskt. Alltså, det är direkt när man kommer ut på uppvärmning. Vi såg ju begynnelsen till tifot redan igår när vi hade träning, och i morse också, va? Så att vi visste vad som väntade oss lite också för sig, men som vi alltid gör vid de här festliga tillfällena. Nej, det är, vad ska man säga, det finns ju egentligen, alla ord är oftast redan sagda, man måste ju vara här och liksom uppleva det för att förstå hur fantastiskt det är. Ja, motspelarna går ju i korridoren bakom ut på isen och säger fan vilket jävla drag, alltså, här skulle fan jag jämt, alltså, fan vad kul. Och alla tycker det är liksom världens fest. Och det här har man inte någon annanstans, även om det kan vara bra på vissa håll ibland, men det är inte närheten. Inte just den här festen som det blir idag. Även fast vi torskar så fortsätter de bara mal på och stöttar oss. De är de första som kör upp huvudet efter 2-1 mål och börjar skrika och gapa igen. Så att det är magnifikt. Och sen ganska grym avtackning efter matchen trots förlusten. Ja, som alltid. Vi känner väl, även fast vi inte få till det här med poängen idag, så måste vi ändå liksom, vi måste ju ge tillbaks också på det sätt vi har, även fast man är jäkligt besviken av det resultatet, va? Så att, men nej, det är ju såklart, det känns bra. Tillsammans är vi starka, tillsammans ska vi vända det här. Hela föreningen, spelare runt omkring, framförallt fansen också, va? Så att det behövs. Och snabb revansch mot Luleå som blev ordentligt tilltufsade och Skellefteå då? Ja, absolut. Vet du, det är väl kanske seriens bästa hemmalag vi åker upp till, tror jag, eller något sånt där. Jag har sett någon statistik på det, så att, det gäller verkligen att vara med i matchen där uppe. Det blir nog en bra match för oss att spela. Komma upp rejält taggade och stänga ner dem. Får vi verkligen ta tillbaka de här 3 poängen på en gång. Och sen en helt annan fråga som jag kom på nu. Tim Sandberg, när han ska hoppa in, gör du som lagkapten, liksom, surrar du någonting med honom, eller är det liksom lugnt, han klarar av det här? Nej, jag tror han klarar av det. Han har varit med oss så pass mycket också, va? Så att, tränat och sådär. Så men det är såklart man ger en extra klapp på huvudet liksom, och säger, men jag menar, det finns ju inte så mycket att förlora för honom. Det är bara att gå in och njuta av stunden, även fast vi ligger under med 2-1. Så. Men han fick ju gå in och göra några räddningar och blev matchens lirare, så det var ju bra det. En sån debut borde man önska alla hockeylärare att få uppleva det här. Ja, det enda vi kunde gjort var väl att kanske fått in en strut till. Alltså, det blev minst 2-2, va? Men tyvärr så gick det inte idag. Men som sagt, han gjorde ett bra inhopp. Man såg ju ruggigt stabil ut, så att det var bra det.